Ja, välkomna till Anime-radion avsnitt 43. Och vi är fortfarande på Konstigt ute i Skogås. Och du heter Anders Hägg. Jag heter Anders Hägg. Du heter Ike Droge. Ja, det heter jag. Och Thomas Antela sitter här bredvid då är. Ja, precis. Jag bjöd in lite folk här så vi välkomnar dem. Hejsan, vad heter du? Jag heter Lubertad. Fast jag kallas Hampani för jag är en kanin som hampar folk. Du är alltså en killkanin eftersom du kan hampa folk. Alltså, ni som har sett Aschbergs gamla program minns säkert juckhunden, det är samma sak. Jag måste säga att jag har ju faktiskt på VHS både Best of Gert Fylking 1 och Best of Gert Fylking 3. Eftersom att på trean var det stående skämt i början. Alltså, tvåan är alltid en flopp så därför kommer Best of Gert Fylking 3 direkt. Och då innehåller det väldigt mycket den här juckhunden som var en så här man i en hunddräkt som gick omkring på stan och juckade folk. Ja, det var ett gammalt, dåligt TV3-program. Så du är lite som en ny version av den? Att ja, typ. Omkring. Fantastiskt. Är det uppskattat av? Är folk uppskattade att bli juckade vissa på? Vissa är sura, men de flesta är glada. De blir glada, jag kommer och hampar dem lite. Då blir de lite så här. De gillar sex. Ja. Som alla ungdomar. Ja, såklart. Mm. Ja, jag heter Klaus Terrier då, eller kallas Kles. Jag har typ 13 smeknamn hittills. Alltså, efter att jag började kommenta så har jag väl fått en 10 extra. För att ingen orkar säga Klaus Terrier, så det är typ Klaus. Det är fantastiskt, att, för att det känns som att alla så här, riktiga konventare i notationstecken har massa så här, smeknamn. Det hade vi i sig på vår tid också. Men liksom just att alla har så här, olika smeknamn. Ah, jag heter det här och så heter jag det här och så heter jag det här. Typ. Var liksom... Alltså det är helt galet. Jag är en sån här person som inte har en aning om vad folk heter än fast jag känner dem typ efter ett år. Men alltså, smeknamn är väl ett bra sätt för att ge sig själv en trademark. Alltså hej, det här är jag. Istället för att jag har varit Simon. Liksom, det finns väl säkert 10 Simon på det här konventet. Mm. Ja, precis. Ja, jag har aldrig blivit kallad med min förnamn eftersom jag heter Anders. Och jag har alltid gått i klass med typ 6 stycken andra Anders. Ja. Så att jag förstår. Det här är en utveckling av det att man kallar någon för ett efternamnet. Berätta om er. Vad gör ni på Konstigt? Vad har ni för roller? Förutom, du har ju redan berättat att du hampar folk i en kanindräkt. Men vad är din roll? Jag jobbar då på Activity. Vi fixar lekar och sånt där. Det är ganska kul, men det är väl bara om man får liksom folk som vill leka. Annars gör jag lite reklam för mitt eget komment. Donkey Kong för övrigt, kom. Människor, kom. Fett. Vad är det första gången du arrangerar? Eller vart är det någonstans? Det är första gången jag arrangerar med min kompis Jon. Och det är i Uddevalla, cirka 9 mil norr om Göteborg. Mm. Så det är vårt första komment. Det ser ganska ljust ut, men vi hoppas på att vi får lite fler biljetter sålda bara. Mm. Det är fantastiskt att det börjar så dyka upp massa små konvent liksom. För det känns som bara så att ja, men det känns som så här uppkom, det är det stora och sen så är alla de här små har lite så här olika inriktningar liksom. Mm. Alltså jag tycker det är jättebra att det är en så stor spridning i Sverige för att visst uppkom är stort, det är kul, men ja, man har fortfarande inte den här känslan av de här små gulliga konventen där man kan gå fram till en random människa och säga hej, vill du liksom lära känna mig eller typ kramas eller får jag hampa dig? Att typ. Men om du kommer från Uddevalla så har du väl framförallt varit på västkusten? Ja. Det finns väl ett stort konvent i Göteborg? Confusion då, eller? Ja. Ja, jag var på det också. Men det var relativt stort det med. Men alltså jag gillar typ små konvent som, vilket var det? Farrycon i Kalmar. Det var sådär mysigt för det var inte alls stort. Ja, dit ska vi i vår om allt går som ja, så. Jag hörde att de skulle ha igen. Fan, ryktet sprids. Kan få förklara för oss precis när vi satt och vi åt pizza typ vi Anime-radion och några andra så gamla stötar som är här och så bara tänkte så här, ja men så här, fotleken vi snackar om det så här, det är typ det är verkligen så här, symbolen för allt som är så här, ungt och så här fritidsgårdsaktigt med anime-kommenter för tiden, men vi kom inte på vad är fotleken, hur går den till? Ja, jag lärde mig fotleken i kyrkan då, så okej, okay, så det är en sån konfirmandgrej för nej, alltså det är väl bara en lätt lek att lära sig.
Man behöver ju inget material till det. Alltså man står i en ring och så använder man fötterna för att liksom koppla ihop varandra. Man börjar med att flytta en fot och nudda en annans fot som är bredvid den. Och den ska flytta sin egen fot, men man får inte vidare den andra foten för någon har nuddat den. Så det blir att man kan stå i alla möjliga positioner. Så att man ska få slå ut varandra genom att göra det så svårt för de andra och så lätt för sig själv. Mm. Alltså det är svårt att förklara, även fast det är en rätt lätt lek. Men tipset är ju att vara med på leken. Mm. Jag får försöka hooka någon sån här fotlek. Jo, men, innan jag åker. Jo, men visst, kom ikväll. Typ mellan 12 och 7 för det då. Jag håller i aktivity. Häger, du får inte komma. sen kommer... Vad är det mer för lekar ni arrangerar? Det är ju en del. Alltså, vi har kört mycket laser tag. Det är typ som laser do, men vi har bara ett par. Så det är bara ett par som kan springa runt i konventet och skjuta varandra. Det är typ som Siljon. Vad är Siljon? Det kan vara 80-talets animeserie. Eller det bygger egentligen på ett Master System-spel från början. Master System-spelet bygger på en leksak där man hade en väst som kände av att man sköt med en laserpistol på den. Det var liksom laserdom fast hemma. Ja, men det är typ det. Mm. Men tyvärr så har vi inte fler västar så att man kan bara köra två pers. Men det var skitkul. Jag och Emil, vi sprang runt. Vi ställde oss på var sida av konventet och typ spänger runt och så skulle hitta varandra och sen skjuta på varandra, typ ninjar sig fram och så skjuter från taket och shit. Det är askul. Någon så här, det slutar med att någon ramlar ner för de här stora så här, viadukten här inne. Vi har en väldigt bra sjukvårdspersonal. Så... det är anpassat för ja, att det ska... Precis. Folk ska ja, precis. Men man vet aldrig vart de är. Men de dyker väl upp och de så fort dör. Någon får ett ben, fort någon hör ett äkta sånt så här vrål så springer de till undsättning. Vi får hoppas i alla fall. Men ni ser båda ut att vara gymnasister, stämmer det? Ja, jag har gått tredje året. Jag går första, men jag har gått om två klasser. Aj, aj, aj. Jag är inte så bra på skolan, det är inte min grej riktigt. Du är bättre på att hampa folk i kanindräkt. Det är min grej. Men det är så här, jag måste säga det, att håll fast vid drömmen. Liksom. Hitta det du gillar att göra och liksom, kör på det. Ja. Jag har inte haft läshuvud så skulle jag gått på gymnasiet fortfarande. Det är så jävla kul att gå på gymnasiet. Jag kan ju säga det också eftersom jag är lite äldre ner så jag kan avstå att gymnasiet är ingen som bryr sig om det. Man behöver gymnasiekompetens för att komma in på så högskolan. Och ibland så står det att vi vill ha gymnasiet men annars är det ingen som bryr sig någonsin. De försöker lura i barnet att säga, gymnasiet är jätteviktigt men det är inte det. Gå där för det är kul. Så jag skulle också gå om flera år bara för att gå om. Eller för det är så himla roligt gymnasiet. Eller varför gillar du mer gymnasiet? Är det ja, men det, alltså gymnasiet det är första när man är så här, tillräckligt vuxen för att få göra lite vad man vill. Men tillräckligt ung för att inte ha så mycket ansvar. Man bor hemma, får så här gratis mat, så får man studiebidrag man kan lägga. Den här dräkten till exempel, det var på den tiden när jag gick gymnasiet. Då la jag alla mina pengar på cosplay. Det är då pengar jag aldrig kommer få tillbaka. Den här dräkten är väldigt välgjord, men i övrigt så. Är jag konstig för att jag säger att jag typ satt hemma och gjorde en budget och sånt där nu, även fast jag går i gymnasiet. Nej, men alltså det är så här, riktiga cosplayers, de så här, tänker jättemycket på tyg och skit. Det ska vara som i anime, så börjar man spekulera. Det är säkert siden och skit. Och sen är jag ganska dålig, så det går så mycket tyg, för jag syr fel. Alltså jag har aldrig sytt, alltså jag gillar att cosplaya, men det är ju så att jag är brutalt sämst på att sy. Jag har jättebra, du kan cosplaya som L. Ja, nej, gud. Gud, seriöst. Ta inte hela upp, men L-cosplay är så mainstream och så... Va? Har Kabocha Wine blivit så populär? Men, ja, men precis. Det där är en väldigt intressant grej som vi tänkte. Just de liksom, vilka tycker ni är, ni som är mer i ålder, så vilka tycker ni är de mest, liksom, topp tre mest mainstream och tråkigast och klyschigaste cosplaydräkterna som flest människor gör? Ett. Eller tjejer som cosplayar Naruto. Seriöst, vad är det med det? Han är väl en kille, eller? vilka fler? L är ju ganska mainstream, fast man ser inte så många utav han. Svår fråga faktiskt. Om Jon hade varit här så hade han säkert kunnat rada upp en hel del, för att han är mer den där anime-manga-snubben. Jag bara går på konvent för att jag är onormal. Alltså, är det den här L ni tänker på? Nej, det är en tjej. Iggy hänger inte med! Fan, nej, jag måste ju ärligt talat säga att det här är den enda L jag känner till. Men du, vänta, var inte den där serien som fanns på... Du hade en VHS förut med en massa så här franska öppningar, så var den, det heter någonting så här Amour på franska. Han heter Métantreuse Annie. Men det var inte den L de refererade till. Det var L från Death Note.
Nej, precis. För det där är ju också en intressant grej att just så här, konventet verkar väl... Från början var det liksom bara så folk som älskade anime och manga. Liksom. Men nu verkar det vara lite så här... Självklart så finns det i det grunden. Men det verkar mest vara... Det verkar vara som så här stor fritidsgård, alla konvent. Som att det, har ni liksom... Är ni jätteintresserade av anime och manga eller mest kul att åka på konvent? Jag gillar faktiskt bara att vara här. Jag tycker roliga människor och så... Ja. Jag hampar folk. Ja, exakt. Du är mest intresserad av att hampa folk i en rosa kanindräkt. Och jag kollar bara på typ Naruto. Jag har aldrig läst en manga. Och jag går väl mest för att det är väldigt sköna människor och man kan vara sig själv och liksom ha kul och släppa allting på helgerna. Så nej, man måste ju inte gilla anime och manga alls. Jag var liksom typ, ofta man gillar sånt innan jag gick på konvent. Sen liksom får man en större förståelse för andra människor som är här. Så det blir en kul grej. Ja, precis. För att jag känner att det är konstigt var en av de första konventen som jag läste där det faktiskt inte var någonting på hemsidan om att det var ett anime och manga konvent överhuvudtaget. Och mer så här, det här är roligt liksom. Okej, men hur började det för dig då? Kollade du på Bleach och sen gick du på konvent? Eller gick du på konvent sen bara, det var ju ganska kul med tecknad film också. Alltså det är en kul historia. Förra sommaren innan Mjukon 03, två av mina närmaste kompisar skulle dra, alltså Jon och Louise då, skulle dra på Mjukon 03 då. Och de sa mig, Claes, häng med, och jag bara, va? Vad handlar det om? Du vet, anime och manga och sånt. Jag bara, jag har inte ens kollat på något sånt där typ. Visst, jag såg Sailor Moon när jag gick typ i tredje klass eller någonting, men så jag hängde i alla fall med för att jag hade ju ingenting för mig på den hösten då, så, eller i augusti. Och det var sjukt kul alltså. Det var galet kul. Jag cosplayade så jag fick så jävla mycket uppmärksamhet också. Vad cosplayade du som? Antisora från Kingdom Hearts 2. Och du hade inte ens sett en anime? Jo, men det är ett spel. Det är jättebra. Vad sa du? Det är jättebra. Har du spelat det? Nej, jag tycker att det är jättebra att du sa cosplay som honom. Jag har bara kört ettan så. Ja, jag körde ettan fast det var sjukt tråkigt i början så jag gav liksom upp. Men tvåan är väldigt bra. Och så finns ju Birth by Sleep och Chain of Memories eller någonting, jag vet inte. Men det finns massor av Kingdom Hearts-spel så... Jag har inte ens koll längre, det finns typ 100. Nej, det finns väl kanske 5-6. Om man räknar med dem på Game Boy också, det är inte DS. Ja, det finns... Jag har ingen aning faktiskt. Jag kör på PlayStation 2 då. Men det var i alla fall sjukt kul. Även fast det var glödhet på det konventet och man svettade som en äcklig gris så la man inte ens märke till det för att man hade så mycket för sig. Det tycker jag hör till konventet, att det ska lukta svett. Det gjorde det alltid på vår tid. Här tycker jag det luktar lite för bra för att vara så mycket ungdomar i samma lokal. Det känns kommer lukta under min arm nu så ska det försvinna. Alltså. Så ska jag få allting som allt jag vill på en ha? Gång. Liksom? Ja, humpkaninen, när började du gå på manga? Eller hur upptäckte du det med manga-konvent? Eller Japan-konvent? Första gången var Närkon och då berättade min kompis om konvent, så det var, ja, jag visste inte ens vad konvent var, men då började jag gilla konvent. Och så. Apropå så här, cosplay, min allra första cosplay, det var ingen som visste vem jag var, för jag vet inte, jag cosplayade, hon heter Hollywood från Cool World. Har någon sett den? Nej, jag har faktiskt inte sett Cool World, men jag gillar Ralph Bakshi väldigt mycket. Så jag tänkte att jag måste se den någon gång. Så att, det är hon blonda tjejen från Cool World. Ja, och så här pin-up girl. Fett, det var ju ändå väldigt avancerad smak. Liksom, en gammal, 20 år gammal film. Liksom. Så ja, men det måste jag säga, det får du poäng för att göra en sån avancerad cosplay. Du gick på Närkon alltså? Japp. Yep. Bor du i Örebro, eller vad heter det? Nej, jag bor i Stockholm. Och så åkte du till Närkon? Ja. Avancerat. Det är helt avancerat att åka 2 timmar med tåg. Alltså, om man är konventare får man räkna med att åka runt mycket. Alltså. Alltså, jag åkte till Uppgång från Uddevalla. Det tar väl 6 timmar. Men alltså, det är en del av konventandet att kunna sitta på tåget och känna liksom peppen innan man kommer hit och får liksom ha kul. Och ni sover på konventet, förstår jag? Nej, jag sov faktiskt hemma. Jag bor ju här i Stockholm. Men du är från Uddevalla? Ja, jag sover i sovsal med funktionärerna. Faktiskt, det är lite konstigt att nästan ingen av funktionärerna här på konstigt har en aning om vart besökarnas sovsaler är. Och det är riktigt illa alltså. Så har konvent alltid varit? Jag har alltid haft koll på sovsalarna.
Ja, men alltså det är alltid någonting som de inte har koll på. Jag menar, när vi var på konvent tillsammans senast så hade de inte tryckt upp ett schema när vi kom. Men det hör ju till också eftersom det är folk som gör det, unga människor som gör det på sin fritid liksom. Det är inte professionellt. Men det, jag gillar ordet konvent, eller så här, begreppet konventare, för det fanns inte på vår tid liksom. Det är fan, jag kan, när du säger det så kan jag se framför mig vad en konventare är liksom. Att det man åker på alla på konventen etc. Tror ni att ni kommer vara konventare efter ni har tagit studenten liksom, att, eller någonting som kommer försvinna ju äldre ni blir? Jag tror jag kommer vara det. Ja. Jag tycker det är kul på konvent. Jag tror jag kommer fortsätta med det. Alltså jag tror nog aldrig jag kommer släppa liksom gemenskapen man har på konvent. Alltså visst, jag kanske slutar gå på det lite grann för att jag kanske tappar intresset, men jag gillar att arrangera och greja och sånt där, så jag jobbar gärna. Men jag tror nog inte man släpper det första taget om man har testat det. Nej, men precis, det är ju lite som oss också, att vi kanske inte går på alla konvent och vi sover definitivt inte i sovsalen och stannar en hel helg, men man vill nog gå dit och kolla sig, eftersom att det är också en speciell känsla. Jag kommer ihåg också när jag gick i gymnasiet och bodde i Västerås och åkte till Stockholm och gick på konvent, att det var så här, verkligen, man fick släppa allting som var jobbigt med sin vanliga tillvaro liksom. Så att man känner ju den, även om den känslan försvinner med åren, så är det bara att gå runt här och känna att ja, men alla ungdomar som är här känner samma sak liksom. Det är bara så att de har sett fram emot det här i flera veckor liksom. Jag har märkt en sak på konvent, är att man blir väldigt lätt kär i folk. Alltså, jag kommer ihåg så är det när man är ung, ska jag berätta för dig. Det är inte bara om konvent. Jag kommer ihåg min första hormoner konvent, kallas det. När kom, då var det folk som hade sex i sovsalen och det var jättejobbigt. Det är fantastiskt, det får du berätta mer om. För det fanns inte så mycket, i och med att könsfördelningen var extremt skev när vi var unga. Det var ungefär 5% tjejer och 95% killar. Så kan jag tänka mig att det är mycket mer snusk i sovsalen och sånt. Oh ja. Men hur är det? Är det 50-50? För jag tycker nästan ibland det känns som mer tjejer. Jag kommer ihåg när jag var ung, då var det så här 10 killar på en tjej. Men jag pratade med någon uppkom person, han sa att det var tvärtom, att det var 10 tjejer på en kille. Det är lite svårt att avgöra för oss, för vi går inte på så jättemycket så här ungdomskonvent. Så. Alltså, du har väl mer rätt att det är typ 10 tjejer på en kille i alla fall. I alla fall vad jag har sett så är det typ... Eller en tjej på alla killar. Ja, men det är du. Kom igen. Men jo, du har rätt att det är typ mer tjejer på killar nu för tiden, vilket är väldigt konstigt, men det är ju konstigt. Aha, jag så drog det skämtet. Jag vet. Som kanske också kan vara en anledning till att du började gå på konvent i början, trots att du inte var intresserad av anime eller manga. Nja, något i den stilen kanske. Ska du inte komma och sno våra nördtjejer, jävla icke-nörd? Ta det lugnt, det ska jag inte. Det var fantastiskt att ni kom förbi och verkligen vi fick en mer klarhet i vad en konventare är och hur det är att vara ung och gå på konvent. Och vi tänkte alla gäster som vi har här brukar få önska en låt. Och en låt från ja, men anime eller Japan eller Hatsune Miku eller... Spela upp Karamelldansen. Ja, Karamelldansen. Det är faktiskt en anime-låt. Och det är min favoritlåt också. Så att, vad bra. Det är fantastiskt bra val. Karamelldansen. Världens bästa låt någonsin. Alltså då måste vi då fråga, är det Speedy Cake-remixen eller originalet du vill höra? Det spelar ingen roll för mig. Originalet måste det vara. Ja, men för den som det är, vad heter de? Dansen, Popotan-dansen eller originalet, när man hör att de är så 30, de som sjunger. Va? Alltså de här människorna har inte hört originalet, Thomas. Jag har inte hört originalet. Nej, originalet var en det är som vanligt, alltså grejen att det enda med remixen är att de har speedat upp den dubbelt så mycket. Originalet är bara att det är vanlig, den går i vanlig takt, medan den som är känd, den här Popotan-dansen. Men jag tycker att vi borde ta en originalet då i så fall. Ja, för de som inte hört det. För det är nog inte så många hört det. Här kommer Karamell med Karamelldansen. Originalversionen, alltså inte Speedy Cake-remixen. Och då tackar vi Claes och Libertad för att de var gäster i Animeradion. Ha det så kul på konventet.
Det här var alltså originalversionen av karamelldansen. Ja, Iggy. Ska jag kalla dig en sån här humpfarbron från och med nu? Det är humpkaninen och humpfarbron. Jag är faktiskt bara fluktfarbron. Flukt. Buckfarbron. Bukakefarbron. Och du har fått fler gäster här i studion. Ja, välkommen till studion. Hej. Vad heter du? Evin. Hej Evin. Hej. Hon berättade en asrolig grej här innan vi satte på bandet. Det var en bild där alla dina kompisar var med på, men ingen kände varandra, eller hur? Ja. Det finns en exakt samma bild med mig och jag och så här Lisa Medin och massa folk. Asroligt. Är det dina kompisar som är med här? Eller är det några andra? Bara en av dem just nu. Men... Ah, ja, men det är lugnt. Folk får vara här. Det är meningen att man ska hänga och ha mysigt i vårt animeradionrum. På mobila studio. Som sagt, det känns som så här SVT under OS. Att man har, liksom, man har en egen studio i OS-byn. Ja, jag pratade lite med Emi här innan. Och hon var en riktig manganörd, visar det sig. Och inte bara en konventare. Berätta lite mer om det. Vad gillar du för serier och sånt? Just nu är min favorit en Kurushitsuji. Jag har tittat om den ungefär 3 gånger. Ja, bra. Men... annars gillar jag väl liksom, så länge det är bra story, lite mörkt ska det vara. Du gillar inte så här moe, så här rosa? Nej. Ja! Nej. Du vill ha så här hårt och mörkt och våld. Ja, inte direkt våld, men liksom det ska vara bra story till det. Och det ska vara, liksom, vara lite drama. Inspirera mina rollspel. Vadå, så du spelar rollspel också? Ja. Det är för att vi har pratat om det verkar väldigt mycket så här koppling, så här rollspel, brädspel, anime, alltså allting. Det som Thomas sa, är man så här nörd så gillar man nördiga grejer. Vad spelar du för rollspel? Det är mest egna storyn. Men vad använder du för regelsystem då om du inte har något rollspel eller någon modul? Är det bara så tärning om det lyckas eller inte? Nej. Det är inte så vi kör. Det är typ på text vi kör. Till exempel, du vet, med små stjärnor när man säger att man gör någonting. Vad spelar du? Berätta om någon kampanj som ni har kört. Berätta om din karaktär. Eller har du olika karaktärer hela tiden? Eller har du en karaktär som du spelar? Jag har en karaktär. Just nu, för liksom, jag är inte så bra på att skapa flera karaktärer. Eftersom jag skapar en karaktär. Och när jag skapar en karaktär så gör jag jättemycket story på, han eller hon. Mm. Vad berättar om din karaktär som du har nu? Ja, min karaktär som jag har just nu, den kommer på så här helt impulsivt. Och de flesta gångerna brukar jag liksom göra en liten mindmap av hur min karaktär ska vara. Och den här gången kommer jag bara på henne helt så här. Och hon är för det mesta baserad på mig, fast med lite mörkare story. Det är ju bra, det är det som är grejen med rollspel, att man kan vara sig själv men ändå vara de grejerna som man inte är. Vad är det för setting ni spelar nu då? Vad är det, just framtid, nu är det inte så fantasy, science nej, fiction? Det är verklighetsbaserat fast det är jättemycket drama. Det typ går ut på att de är på en rika det är så här typ massor med rika små ungar, ungefär som åren. Fast lite, jag vet inte hur jag ska beskriva det riktigt. Man måste uppleva det. Ja, man måste uppleva det för att förstå. Är det många i gruppen som rollspelar? 22. Men ska vi se om jag fattar det. Det är alltså på internet. Ja. Där ni sitter och chattar. Vilket program använder ni? Vi har skapat egen chattrum. Ja, vad roligt. Är det några särskilda timmar ni kör? På måndag klockan 7? Eller får man så här logga in när man vill? Vi bestämmer oftast när vi ska rollspela. Jag brukade köra sånt. Jag körde så här Digimon-rollspel. Men jag blev portad för jag ville bara ha mer romantik. Och de ville bara ha mer slagsmål. Så de bara, du får inte vara med för det är bara så jävla töntigt när du är med. Det är romantik man ska ha! Ja, vad fan, varför kollar de på Digimon för? Vad är det för monstren eller? Men så det blev en kort karriär. Och sen har jag rollspelat lite andra grejer också. Det är kul att göra det på internet. Mm. Ja, för förr i tiden var det att man träffades i någons källare och satt och så här. Ja, och spelade med Dungeons and Dragons på tärningar. Ja, men precis. Det här är mer så här online-versionen. Men ändå offline på det sättet att ni skriver till varandra. Liksom. Det är viktigt att man har kul och det har vi. Mm. Men berätta, vad säger några andra liksom, anime och manga som du gillar väldigt mycket? Den första animen jag började, det var Naruto. Och den är liksom, nu börjar den bli tråkig eftersom den går on and on. Och man har ju liksom listat ut hur det kommer sluta. Hur kommer det sluta då? Naruto versus Sasuke, Sasuke kommer vinna. Kommer Sasuke vinna? Det är faktiskt min teori. Många har frågat det, har sagt emot det, men det är min teori att Sasuke kommer vinna. Eftersom Naruto varför inte... det? Det känns som Naruto inte kommer liksom ha hjärtat nog att göra slut på Sasuke. Men vadå, den kan ju inte sluta med att skurken vinner. Det skulle vara en skillnad. Ja, min dagdröm är att Sakura kommer bli bra och spöa Sasuke. Och inte bara vara ett våp som inte kan någonting. Bara, nu är jag så jävla trött på dig Sasuke, så spör hon honom.
Men det är också hon skulle som... göra det, men liksom hela deras fight var en sida. Det var en örfil. Ja, precis. Det är liksom så svimmar hon. Men har tänkt på att i Naruto sen börjar med att berätta så Sakura. Hon är jättebra på allting, men man får aldrig se bevis på det. Det är bara det är någon som har sagt det. Sen är hon värdelös. Oh, ja. Tror du att den någonsin kommer sluta, Naruto? Bra fråga, men jo, det kommer det eftersom... Jag har märkt, vi var en jättestor grupp som läste Naruto hela tiden tillsammans. Liksom, enda som vi pratade om i skolan var diskussioner om det. Fantastiskt. Vad sa de klasskompisarna som inte gillade Naruto? Så de bara, Naruto-töntarna. De kallar oss för töntar i allmänhet, men vi bara, fuck that shit. Naruto-tards heter det. Ja, vi är men Naruto-tards. Hur många i skolan var det som läste? Var ni i samma klass eller så? Jo, vi var i samma klass. Var det bara nördar eller var det så vanliga människor också? Bara, det coolt, var vanliga, vi var en ganska bra blandning. Och då, ni körde från internet då, eller? På, mm. Ja, alltså Scanlations. Ja, för skitcoolt. Manga är alltid bättre på engelska. För när vi gick i skolan, då var det så här en per skola som gillade manga. Så att om man sa manga, då trodde folk man var något UFO. Bara, Naruto, vad fan pratar de? Naruto fanns i och för sig inte när vi var unga. Ja. det ni är lite old school, Evangelion och... Ja, verkligen, bra. Då har jag ändå någorlunda koll. Det är bra. Det är bra. För det är lite olika sådär. Vi tänkte det, eller vi några som intervjuade här innan dig. De sa att de inte alls var så intresserade av anime och manga generellt. Och de var mer liksom så här konväntare. Vad skulle du definiera dig som? Att du är... Nörd. Ja, nörd generellt. Bra, bra. Det är liksom själva det konvent går ut på. Och så du är inte så mycket för så här fotleken och... Jo, fotleken gillar jag, men det är bäst för att det är kul och jag känner mig så OP för jag vinner alltid. Hur bra, har du några bra strategier för fotleken? Jag är vig. Ja. Vi har blivit utmanade att vara med här. Vi vet inte om vi vågar vara med, för vi är så gamla så det kommer vara så här som föräldrar är med. Men vi ska vara med klockan 12, var det? Ach, det är så att ni inte bryter höften. Men precis, för såhär lårbensfrakturer. Jag kommer till typ kontoret på måndag såhär. Ah, vad fan, Anders, vad har hänt? Nej, jag var såhär konvent och såhär, körde hårt. Såhär, körde fotleken och fick lårbensfraktur. Får gå på såhär, naprapat senaste fem år framöver. Så när, du började med Naruto. Ja. Och sen så, vad gick du vidare till sen då? Sen efter det var det... Och jag kommer inte ihåg, jag hållade på Naruto så länge eftersom när jag började så var det ungefär 200 episoder som var ute så jag var väldigt upptagen med det, men sen var det lite shoujo mangor och så fick jag höra att det fortfarande fanns jättemånga fler säsonger på Sailor Moon än vad de hade visat i Sverige, för det var ju den man kollade på när man var liten. Och så kollade jag klart på den. Det är så jävla bra, jag håller på att titta om Sailor Moon nu på Sailor Moon S. En fantastiskt bra serie. Ja. Fortfarande. Min barndom. Vad är din åsikt om Maskerade Rosen? För jag tänkte så här, när man var liten så tänkte man att Maskerade Rosen är en riktig gentleman. Men nu tänker man så här, Maskerade Rosen är ganska så här, typ en douchebag. För så här, han raggar på, så här, på Annie som är typ 14 och han är typ i vår ålder. Och så, vad är din åsikt om Maskerade Rosen? Jag har faktiskt inte tänkt på det förrän nu. Nej, bra. Du får se så här, serien i en helt annat ljus. Ja. Yeah. Jag vet inte. Jag bara, åh, Maskerade Rosen. En sån pojk, vem vill jag ha när jag blir stor när jag var liten? Men nu då? Skulle du vilja vara ihop med Maskerade Rosen? Åh nej. Nej. Sebastian från Kurushitsuji liksom. Man vill ju ha en butler. Du kollade alltså på Sailor Moon när du var liten. Ja, för det gick på Kanal 5. Ja, men reagerade du någonsin på att det var lite konstigt att en av killarna egentligen var en tjej? Soysight eller vem det är? Så den här upptäckten... Men jag tror de censurerade faktiskt det i svenska animen. Ja, men, nej, men precis. Men det är alltså en kille. Men i svenska så är det en tjej. Så du, när du kollar på japanska börjar du reagera så, men vänta lite, det här är inte en tjej längre. Jag reagerade inte så mycket på det. Jag bara, jaha, det är väl en kille med långt hår. Ja, för det, sen, jag vet inte om hur långt han kom. Just det, det var lite Shonen Ai det också. Ja, just det, finns två tjejer som är ihop och de är så här, typ syskon i amerikanska versionen. De är kusiner i amerikanska versionen. Ja, jag vet inte hur de har tänkt sig, för när de ser sex scener på internet alla barn, det kommer ju bli ännu värre om de är kusiner. Det var inga sådana scener tror jag, eftersom liksom själva animen var ju riktad mot yngre barn. Som inte tål att se så samkönade äktenskap eller något sånt. Men jag menar själva sexscenerna. Samkönade äktenskap vet jag inte. Nej, men det är ju en skröna, det är en vandringssägen där. Jag tror Åke Rosenius som sa det någon gång, att det är så här internetryktat. Om ni säger om hon är så här, Haruka och Michiru bara läsp hela tiden. Och sen när du såg det så blev du väldigt besviken. För att som du säger, det är en serie för ungdomar, så det är inget sånt snuskigt. Det finns ingenting som... Det finns inga fakta på att de överhuvudtaget är ett par. De delar lägenhet. Vadå? Du delar lägenhet med Victor utan att det är så mycket... Att ni håller på att snuska er med varandra. Det vet väl inte du. Du har inte varit...
Det gör vi i så fall under, bakom lyckta dörrar. Så en amerikansk version av ditt liv sen i sysk, eller vad är ni, ni är kusiner? Men, nej, men exakt, det gick ju jättemycket rykten om, speciellt när vi var unga och då, internet inte var så jätteutvecklat, så gick det jättemycket rykten om Sailor Moon att det var superklippt, den svenska versionen. Men det är alltså inte sant. Det är inte så den svenska versionen är väl inte klippt någonstans? Nej, för det var väldigt de har tagit bort vissa avsnitt i repriseringen. De tog bort bantningsavsnittet. Jag tror jag avsnitt, vad kan det vara? 6-4. Så det är alltså inte du sett efter att du såg det på femman? För sen när de körde på TV4 först så fanns det ett avsnitt där. Annie, vad är det? De går på, de tränar, de går på aerobics, va? De gick på ballett, tror jag. Ja, för, och så var det så här, det blev lite så där halvdebatt att någon anmälde TV4 för så här, men jag kan inte visa barn att de ska, det är sjuka kroppsideal etc. Så det tog de bort när de repriserade. Men det är väl det enda avsnittet. De har slarvat bort vissa kassetter, säger de. Och det kan jag nästan tro så som det brukar gå till. Men efter du hade sett Sailor Moon då, vad gick du vidare till då? Så vi får se hela din historia, hur du utvecklade. Hela min historia. Ja. Vad kollar du på efter? Här har vi The Gray Man. Det var nog den jag gick över till efter det. Den har inte jag någon relation till, har du sett den? Nej. Det har jag faktiskt inte alls. Det känns som en Antilla-serie. Ja, jag brukar ha koll på Johnny Jam-titlar, men just den, när jag hörde talas om den så hörde jag att författaren hade försvunnit spårlöst. Så tänkte jag, de kommer aldrig sluta, då vill jag inte kolla. Men jag vet inte, det verkar vara ett rykte. Nej, författaren hade brutit handleden. Jaha, vem fan sa att han hade försvunnit? Vilka skrönor. Hon hade försvunnit i jordbävningen. Ja, i jordbävningen. Det var då. Ja, så det, men nu är den inte avslutad. Ja, nu är det flera nya avsnitt. Också. Ja, fett. Alltså för det, som sagt, jag känner mest till den för att jag tror det var typ Simon, vår kompis som hade varit på Comic Cat och bara såhär, nu är det bara The Gray Man, då är det hela tiden bara bögmanga på The Gray Man. Woo! Ja. Så att den är, men om du skulle säga din favoritserie av alla? Kuroshi Tsuji säsong 2. Absolut den bästa. Jag har faktiskt inte någon koll. Har du koll på det? Nej, det känns som en sån här serie som Tim har koll på. Den svarta butlan. Jag tycker den är ascool för jag har samma frisyr som honom. Så mitt mål är cosplay som honom. Men jag är så jävla tjock så jag måste så här banta först. Och när jag är klar med det så kommer inte den vara trendig längre. Det kommer vara så här, vad old school kuroshitsune. Men jag är 2 år sen med min cosplay. Vad ska du göra för cosplay? Alois Transy. Från? Kuroshitsuji säsong 2. Men hur håller den på fortfarande? Kuroshitsuji? Nej, den tog slut i somras tror jag. Blev du, var du nöjd med slutet? Jag blev helt besviken. Alltså, ja, och jag blev lite förvirrad eftersom författaren till själva mangan håller på med mangan och animen. Så det är helt 2 olika stories i båda. Och så är det författaren som håller på med båda. Vilket gör det lite förvirrande. Vilken tycker du är bäst då? Vem blev mest? Vilket slut var mest som du vet? Oh, det är ett svårt val för i animen så finns min favoritkaraktär. Och i mangan finns han inte. Men mangan har liksom lite djupare story och den har fortsatt i mycket längre tid. Vilket gör liksom, och det kommer alltid hela tiden nya saker. Vilket gör så att jag vill liksom fortsätta läsa. Men jag vill så gärna att det liksom, animen också ska följa storyn på mangan. Men också att mangan ska ha de karaktärerna. Så det blir svårt. Så du vill ha kakan och äta den samtidigt? Ja. Ja, men allt det där är saker som passerar helt under radarn för oss. Vi tittar ju liksom på jättemycket anime, men vi tittar aldrig på de här serierna som går i 200 avsnitt. Eller grejer som bygger på sådana jamp-serier. Alltså, åker du till tunnelbana, Iggy? De gör jättemycket reklam för den. Black Butler tror jag heter på engelska. Ja, men jag behöver väl inte läsa den eller se på den bara för att de gör reklam för den i tunnelbanan. Ja, men det är tunnelbanan? Svårt, relation. Ja, de har ju reklam. SF på Kanden hade det. Så kör de jättemycket att man ska köpa boken. Jo, just det. Så det, ja, det är svårt att inte ha någon relation till det. Men jag har inte heller läst den. Nej, min relation till den är att jag vet att den har jättemånga fans och det är bara tjejer och Tim. Nej, men precis. För det är också så att så här, ny anime, liksom, vi har någorlunda bra koll på ny anime. Men ändå, just de här Shonen Jump, de här Bishonen-serierna känns som alltid hamnar under radarn. Jag umgås ju för lite med yaoi-tjejer så jag har diskuterat den så jäkla mycket. För jag tycker det är så svårt att han är en butler. Det känns ju väldigt uke. Men tydligen är det Semme. Kan du de där termerna? Det är, ja, såklart. Ja, och han är supersemme, eller hur? Uh-huh. Ja, precis. Hur kan det vara då? Butler ska väl vara en pass upp. Det känns väldigt uke. Bara hämta kaffe åt mig. The system. Men har du inte sett Grevinna och bekänten?
Det är svårt att veta vem som är Uke och Seme där egentligen. Men vem har han, om han är Seme, vem är hans Uke då? Om Black Butler är Seme? Ja. Oh, det är en sån skam att du frågar. CL såklart. Det är bra, du kan upplysa oss om den här serien så kan vi säga bullshit och låtsas som vi har sett den. Fram till alla tjejer här bara, alltså du vet, jag kan allting om Black Butler. Jag vet att han är... Att du vet, CL, det är självklart det är CL som är Uke. Fast det finns flera som har olika åsikter om det och vem CL egentligen ska vara med också. Nej, vad förvånande. Det har hänt i manga-historien förut. Och sen, har du snöat in på fler Butler-serier efter det? Nej, det är inte Twilight. Liksom, när Twilight efter Twilights stora tid... Så slutade du med manga? Nej. Så kom det jättemånga vampyrböcker. Det är inte som Twilight. Det finns bara en enda Butler-serie. Nej, det finns jättemånga Butler-serier. Inte en svart butler som har hooker boots. Det finns inte. Ja, men det finns väldigt många butler-serier. Jag menar, vad heter den här som gick i höstas? Där det visar sig att butlern är en tjej. Det är inte som att man har kollat på Marhor och Mattig. Vad coolt, en robot-maid. Jag ska kolla på maid-serien nu. Chobits. Det är precis så det funkar, Antela. Nej, men alla andra maid-serier bara, åh, jag är gullig. Medan Marhor och Mattig handlar om att de slåss. Så är det så att om du är så liksom glad och nöjd med, eller så tillfreds med faktum att Black Butler är så bra att du inte behöver andra Butler-serier? Jo, det är nog det. Men, skulle du, om det kommer en till Butler-serie, eller bara blir du så här plötsligt eller väldigt, väldigt skeptisk om du kommer så här, nej men det kan inte bli lika bra som Black Butler. Liksom Black Butler är ju originalet. Det är liksom obeskrivligt bra för mig och liksom, det är min favorit. Jag tror inte jag kommer svika den om det kommer en till som liksom lite parodier på den. Men alltså svika, hur menar du? Att titta på den överhuvudtaget, att ta del av den, erkänna att den finns liksom. Ja, den kommer inte finnas i mina ögon. Det är precis som du, Iggy. Nej, Gundam, det finns bara original Gundam. Bara original, det finns några fler Gundam. Jag har inte hört alla sådana fler. Darp. Men gillar du Butler-grejen generellt? Om det fanns ett Butler-café i Stockholm, skulle du gå på det? Åh ja, stamgäst! Bra, bra, men då vet vi det. Nu kan vi hem och börja jobba på det. Vad snygga Butler skulle du vara också. Gundam Age. Ja, där alla Gundam har försvunnit. Men tack så jättemycket att du kom. Vill du önska en låt? Någon låt från anime, etc. Som någon favorit? Mm. Kanske någonting från Kurono Shitsuji. Precis det jag tänkte. Kagayaku sora no shiji wa me. Kagayaku sora no shiji wa motto me. Sök typ på Kurushitsuji 2 ending 2. Okej. Okay. Tack så jättemycket Evin för att du var med. Ha det kul på konventet. Jogarete ji sogu shirabe.
Ja, det var alltså det andra ending-temat från Kurosit... Inget droge. Vad heter denna serie och vad var det för låt? Det andra sluttemat till Kurositsuji. Och vad heter den serien på danska? Den svarta butla. Och på svenska så heter den svarta nära tjänster, vad heter det? Exakt, svarta hushållsnära tjänster. det heter svart hemhjälp. Det handlar om Olga från Vitryssland. Och under tiden som låten har spelats, de här 5 minuterna, har vi hunnit gjort väldigt mycket. Vi har varit ner och tittat på cosplay-uppvisningen. Och jag initierade en liten lek innan vi gick ner här. Vi slog vad. Och vi har också, vi ska säga att vi har joinats av förra programmets gäst, Jeff Eklund, igen. Hej, tack för att vi kom tillbaka. Tack för att du ville komma tillbaka. Och vi slog alltså vad inför cosplayuppvisningen om hur många gammal animer kommer folk cosplay som. Och då drog vi gränsen vid Evangelion som var 95. Och det beror på, och vi var nere där nere och kollade på uppvisningen. Det var fantastiskt, det var bra musik och det var roligt. Och alla bra konferensier och så. Ja, kidsen var crazy som vanligt och skrek. Jeff gissade på 3. Du här gissade på 2. Jag och Antla gissade på 0. Och det beror på hur man räknar. Ja, nu kan vi dividera, men alltså, jag såg ju redan i kön att där var Luigi från Super Mario som är från 1984 och så var Link från Zelda från 1986. Och jag tänkte, det är tv-spel jag kommer inte att räkna om eftersom det ska vara anime. Precis. Och så visade det sig att i den där uppvisningen så var det väl 2 stycken som var en animefigur och resten var så här tv-spel, DC-figurer... My Little Pony, Skönheten och Odjuret, Renamon. Ja, och det var i alla fall ett väldigt trevligt inslag att se att någon inte bara cosplayade en anime utan dessutom Renamon i form av en stor Kigurumi. Precis. Ja, nu är det ju så här då att det finns Mario anime och det finns Batman anime och Disney prinsessorna har blivit till manga. Så det är fel, men jag håller med. Jag räknar nog inte heller dem för att alltså det är ändå från början är det tv-spel. Så jag och Iggy vann. Ni är så jävla ägda. Vad fan tror ni? 3 stycken. Jag blir jättebesviken att det inte var någon Kiknooni. Ja, och det är tack vare att du inte tog av dig till kalsingarna och lindade dina händer. Det hade varit en rätt enkel cosplay. Jag skulle vilja köra en sexy commando fast den är för 98. Dra ner brallorna och såhär. Ring polisen! Det ska vi köra. De körde ju sexy command där, så det är inte så konstigt. De kanske skulle fatta referensen. Jag vill köra Jeranaika. Fast när var det? Antal har ju kört Jeranaika. Ja, det har gjort. Men jag menar, jag vill köra Jeranaika alltså, så här, efter när han har sagt Jeranaika och när de har Jeranaika. Då är det alltså bara komma in som ett stånd så här. Tjena! Så bara, ni, ni, ni. Jag vill köra en fienden från när 98 års komedianime. Vad fan heter den? Ni vet, han som rulle, rulle, rulle. Punny, punny, poemi.
Han som han har på sig så här jättesnygg swingpjatt kostym, men han har inga byxor. Så han punkkulor som dinglar vid knäna. Då hade det varit lite kick. Det är jättebra det, för då kan du så här tejpa upp snoppen och så kan du måla dig blå i skrevet. Var inte det någon docusåpadeltagare som blev ökänd? Ja, just det, han smurfen. Ja. Robinson Robban. Det är det bästa. Han målade sig blå i ansiktet, men han trodde att han var Hulken eller någonting. Och så åt han upp sin röst. Var inte hela han blå? Han strippade väl typ sen när han hade kommit ut och typ slängde sig i en fontän eller sånt där. Eller det kanske bara en legend, men jag tror att det var något sånt. Ja, nej, men för att de skulle rösta i tv och då åt han upp sin röstsedel. Jag tycker det är fantastiskt, för det handlar ju om att man skulle rösta den som vann och skulle de göra en grej av det. Han hade ju förlorat liksom. Vad begär de av honom? Han ville ju vinna sin miljon. Så jag tycker det är bra. Sen att hans vidare karriär bestod av att blanda drinkar med snoppen och vara med i Sean Banan-filmen. Det känns, du var en med i Sean Banan-filmen? Jag vet inte, vi skulle inte förvånas för ungefär den klassen. Tillsammans med klassiska skådespelare som Johannes Brost och Kik Danielsson. Men om vi ska sammanfatta, Thomas kom ju tyvärr inte in på cosplay-tävlingen i och med att det var... Men jag har sett tusen, jag fattar inte att ni orkar med. Det är samma sak varje gång. Det tog ju bara 10 minuter. Va? Är det sant? Det var inte så på J-Pokom när man satt som en jävla bankett i 5 timmar. Nej, det var outhärdligt. Det var typ som någon form av helvete. Att det är så här jättemycket folk som man kunde inte flytta på, som man satt längst in. Och så var det så här, det var 8 meter i tak och då ändå ingen luft. Ja, jättemycket sketcher med folk som pratade så här skitdålig engelska och jättedåliga skämt. Och så bara skämt, sketch efter sketch efter sketch. Och man satt där och bara, alla cosplayer som Inuyasha kör där. Inuyasha, sitt! Ja, alltså det var någon form av helvete. Och jag är ändå en manga-nörd. Och du gillar 17-åriga tjejer med färgglada kläder. Så det var vedervärdigt. Enda roliga på hela den stunden, det var att det fanns ett vaktbolag som hette, vad var det, inte Baldios, vad fan heter bolaget kommer snart, då blir det en jävla fart. De har betalt för att fånga cosplayers, för att fånga Yggdrogge som kommer upp på scenen naken. Nej, det var vaktbolaget Dungard. Dungard, de ska jag hyra när jag har cosplayvisning nästa gång. De ska jag anlita nästa gång som någon som heter Dr. Doppler, så här hotat att spränga cosplayvisningen. Men för att sammanfatta det, vilken var din favorit, Jeff? Renamon eller Applejack från My Little Pony. Jag måste säga att min favorit var ju Applejack. Men varför fixar vi inte hit Renamon? Ja, vi skulle hocka den ner, men så glömmer jag bort det. Ja, vi får försöka locka hit henne. Men de kanske tar av sig kläderna, så vet vi inte vem som är Renamon längre. Nej! Ibland tar Renamon av sig dräkten och går runt på gatorna som en vanlig man eller kvinna. Som en vanlig blåhårig 16-åring på anime-konvent. Vilken var din favorit igen? Renamon. Jag såg världens gulligaste, när vi på tal om cosplay. Det var Raito från Death Note och den här bruden från Death Note som satt och såg gulliga ut. Och de verkade vara gulliga på riktigt och inte bara karaktärgulliga. Vi såg incest, jag, Igo och Jeff. Vi såg Ren och... Vad heter den andra? Ren och Rin Kaganmine från Vocaloid står och hånglar med varandra och de är ju syskon. Vad är det sant? Shit, vad jag missade. Fan, ganska Thomas. Explicit också. Det var inte så här... Det var snurre på hög nivå. Det alltså. Händer överallt. Ja. Men det var ju som humpkaninen, vår gäst tidigare avsnittet, sa. Att det är mycket snusk, mycket hormoner i luften här. Ja, vad hände sen egentligen? Såg ni något roligt efter det? Alltså, det är ju fruktansvärt stort här. Jag har sett världens jävla roligaste observation. Det finns 2 stycken bord med reklam för andra konvent. Det finns alltså både WhateverCon och RenCon, var det så rätt? Och DonkeyCon. Ja, men det är så här, de har egna bord, så hälften av aktiviteten är reklam för andra konvent. Det är som när man ser på en typisk anime idag och säger Konobangumi wa Goran och sponsor. Ja. Sponsorerna är de som finansierat programmet. Ja, men det är typ, man köper en Tom och Jerry-tidning och så reklam för Spindelmannen på en hel sida. Ja, men så har det alltid varit, det är vanligt. Men det är lite konstigt, det är ganska lite aktiviteter där, måste jag lite kritiskt säga. Nu har inte jag, vet inte. Jag alltså, har inte... Det kan ju vara så att aktiviteterna bara inte intresserar dig, för det finns ju så här pysselbord och grejer. Ja, fruktsallad, kull. Och så finns det karaoke. Fruktsallad, det är fruitsbasket. Ja, men det är så fruktsallad kull. Jag tror det är att det var som att man kan stå och kasta frukt på varandra.
fruktsallad. Hela havet stormar. Flasklek. Och flasklek! Ja! Det måste vi göra. Hångel. Hångel. Nej. Ja, viskningsleken. Där kan man också ha massa sexuella trakasserier. Viskningsleken? Analsex. Men jag vill känna dina läppar mot mitt arlång. Nej, men det är ganska kul att de har så här laser game, vapenleken. Jag vet inte, jag känner bara till laser game, fruktsallad och fotleken. Fotleken verkar inte ha någon. De har lurat oss. De har dragit oss vid näsan. De sa att det skulle vara klockan 12 skulle vara fotleken. Det är bara att de kommer lura in oss i ett rum, så kommer de låsa dörren. Så bara, nej, men jag tror att det är så här, klockan 12 så alla klockan 12 var alla tröttnat på fotleken. Och då är det så här, när vi ska vara med, så vad är det någonstans? Men ni är så jävla efter. Annars kan man leka detektivleken eller ninja versus pirater. Och så kan man avnjuta. Det där låter ju som ett klassiskt exempel på så här, att vara lite för ambitiös. Det finns ju inte tillräckligt många som är tillräckligt håglösa för att gå liksom ägna sig åt varenda en av de här lekarna. Är det därför de är flera gånger? Jag tycker som sagt, till skillnad från dig Thomas, att vi verkar vara väldigt ambitiösa med aktiviteter. Till skillnad från till exempel när vi var på J-popcon för 3 år sedan. Då var det, fanns ju nästan ingenting att göra om man inte var en 16-åring som hånglade med sin cosplaypartner. Här är ju faktiskt väldigt mycket roliga grejer. Man kunde ju träffa tecknaren av Wedding Peach Mangan. Det är dock inga gäster här på det här konventet, men så är det ju inget anime-konvent egentligen heller. Utan mer ett så här rolig fritidsgårdskonvent. Vadå, vi är ju här. Har du glömt det? Ja, det är vi som är gästerna, Anders. De bara vinkade. Ja, det är en massa är Harry Potter-människor som vinkade till oss. Fan, jag vill prata Harry Potter med dem, det är skitkul. Ja, vi sitter i så här en glasbur, så jag kom på den smarta idén att man sätter en massa leksaker i fönstret så kommer barnen komma hit. Du är alltså en... Du är alltså en väldigt erfaren pedofil. Du vet hur man lockar barn med godisleksaker. Gratis godisskylt. Det är som The Whitest Kid-sketchen. Tim was having the most boring day ever until a cool stranger came around. Saturdays can be so much fun when you meet a new secret friend. Kommer en man i solglasögon och så mustasch, bara, hey kid, you wanna go for a ride? There's some candy in it for you. Det är Thomas approach att locka unga människor in till det här rummet. Det är enormt mycket pedofilskämt mot mig. Alla får sin släng av sleven i det här programmet. Ja, jag vet inte, jag kanske bara tar illa vid eftersom jag är rädd att folk ska ta det på allvar, så kommer det bli så att Dostojevskij skit, att jag börjar flippa så fan, jag kanske är pedofil. Jag läste en jätterolig sak i morse förresten. Nej, vänta, det ska vi kanske inte säga på radio, skitsamma. Jag har bara sagt av, man säger B, Thomas Antila. Do it. Okej, men ni får klippa bort det om det blir för mycket. Du kan berätta för oss, vi är dina kompisar. Vi låter ingen annan få veta. Thomas, du är min vän. Du kan berätta allt för mig. Ah, ja, men det var så här, tala in i mikrofonen så att vi hör. Jag läste på Facebook, Simon Lundström och sina vänner satt och pratade Disney-filmer. Och så berättade han med hyllande ord en av anledningarna till han gillade Tangled, eller Trassel. Det är för att huvudpersonen, hon är som en 10-åring. Och hon får vara det. Hon behöver inte växa upp och så bli en kvinna. Då kände jag lite, Simon, du kanske tar lugnt med dina uttalanden när du har så här pedofilstämpel över dig. Det är bra, det är därför jag älskar Simon och kommer stödja honom till döden, eftersom han lever som han lär. Men det är väl det som är grejen, han är inte pedofil, han är bara väldigt dålig på att uttrycka sig. Efter att han fått sin dom så skrev han så här på något forum, nu har just fått en kartong med mer manga-beställningar. Jag har fått de senaste volymerna, jag har inte snott storebrors kalsonger, och så har jag fått senaste volymerna av Kodomo no Jikan, och så bara så här bra grejer. Ja, men det är det som är så ironiskt, för att han är liksom inte pedofil. Han är bara väldigt omedveten om vad man ska säga för att inte framstå som pedofil. Han är inte pedofil för han är inte med i Nambla. Nej, men han är kanske inte intresserad av riktiga barn. Han är bara intresserad av tecknade. Ja, men då kan man skratta jättemycket. Vi går på konventer, det är bara 17-åringar. Men vad fan, de är inte tecknade. Men de är väldigt färgglada, så de ser tecknade ut. Verkligen, the next best thing. Här på bordet har du dukat upp ett inramat foto i en passepartout på aska från Evangelion. Och det där fotot har jag sett i alla dina rum som jag besökt. Och ja, det är min flickvän. Det är inte ett foto, det är faktiskt en målning, för hon finns inte på riktigt. Ja, så räcker hon ut tungan och ser glad ut. Ja, men det ser ut just för att du säger att det är din flickvän. Det ser ut som din ungdomsförälskelse, för det här fotot är så gammalt och blekt.
Du har liksom stått i solen i alla dina pojkrum och min, dina lägenheter. Min kärlek för Aska, den kommer aldrig sluta glöda, men fotot som jag fick av henne har för länge sedan försvunnit. Ja, nej, det är lite dåligt för att på den här. Du åker runt det i det. Det är en officiell, så jag ska ringa till Gainax och säga så här, ja, jag är glad för fotot som ni köpte, sålde till mig 96, men nu börjar den tyvärr bli lite. Ja, jag vet inte, det var inte jättelyckat. Man kanske skulle haft plastpåsen kvar. Men vad fan, kolla på den där fischen. En av dem innehåller Gundam Wing magneter och jag hade fortfarande i den i originalförpackningen, men det gick inte så bra att sätta upp affischen med magneter om det var originalförpackningen på, så jag var tvungen att ta ut den ur förpackningen. Den var typ mint in package. Ja, Thomas, du vet att affischer är inte till för att ha så här i ett mörkt arkiv i sin förpackning. Nej, jag menar alltså magneten. Man har den på väggen. Ja, du vet en magnet för att sätta upp. Alltså den där affischen, den fick jag från Sunna för de inte trodde de kunde sälja den. Och det är Naruto, de är dåliga entreprenörer där. Det kanske är för de vill inte tjäna pengar på Naruto. De, jag tror att de vill ha 200 kronor för den där affischen med Naruto. Ja, men vad fan, 200? Undrar för att man kan sälja för 200. Ja, men de kunde inte det. Nej, så då gav de den till mig. Och så sätter jag upp den på väggen så blir alla... Det var en slaskink, Thomas Antla. Ja, har ni sett något mer roligt på konventet då? Ja, jag och Jeff spenderade ganska mycket tid i försäljningsrummet. Mm. Inte i för sig. Vår kära vän Andreas har ett eget försäljningsrum. Men där sitter och visar... anime openings från 90-talet på VHS. Men vi spenderade ganska mycket tid i det andra försäljningsrummet som bestod av två bord. Varav det ena sålde bootleg merchandise på K-pop-grupper. Otroligt bra. Så jag köpte en topp från Big Bang och JDO Top pin till min rumskompis Victor. Som är besatt av JDO Top. Jag köpte en 21-musmatta. Verkligen. Jag, det var faktiskt enda 21-merchandisen de hade. Sen var det mest pojkband. Mm. Jag ville verkligen ha en Minzy pin, men det hade hon tyvärr inte. Jag tror jag ska byta ut musmattan på jobbet till en 21. Häger, du vet att för 10 kronor i pysselhörnan i nederbotten så kan du göra dina egna pins. Fett. Det måste jag gå och kolla. Det måste jag gå och göra. Animerarium pins. Jättemycket kukpins. Jag var där nere och pratade med dem faktiskt. Jag har världens sämsta sociala skills. Jag vet. Jag vet, det är verkligen sant. För det är så att Dojobi Kai som har det där. Så går jag för dem och frågar. Bara, tja, det är Emma här. Ja, Emma, vem då? Bara, ja, hon panda, Emma. Ja, nej, hon har ju hoppat av och skapat en ny förening. Så var de jättesur. Ja, just det gjorde hon. Manga, som vänstern på 70-talet. Ja, nej, men det är ett jätteklassiskt citat av Fredrik Stangl, att manga förökar inte sig, de bara delas. Mm, det är som vänstern på 70-talet. Precis, och då gjorde de Gaikai. Så då jobbar Kai och Gaikai är inte samma sak längre. Är jag att förväxla med Gaikai i Köping? Jag pratade med... Är jag förväxla med Alingsås enda transvestit? Bögkai. Fan, det är Bögkai. Jag pratade lite med kidsen på WhateverCon. De är roligast för de är äldst här. Vi är äldst här. Ja, vi är äldst. Andreas är äldst här. Ja, när man bortser från oss. Det är de där distingerade gentlemännen som hade tappat en stor del av sitt hår. Nej, de är nog absolut äldst. Men jag tycker de ser så jävla mycket brädspelsnördar ut. Ja, de såg väldigt mycket ut som de hade kommit direkt från Linköping. Ja, det känns som att de är så här spelnördar som har kommit hit. De borde sitta i spel. KTH-överliggare. Precis, de såg verkligen supernördigt. Nej, men jag pratade med dem. Och då kunde vi alla fyra dra en lättnadens suck och känna att vi är inte värst. Vi är ju specialinbjudna, vi har ingenting att skämmas över. Nej, vi är här professionellt. Ja, vi är inte här för vi vill vara, vi är här för vi jobbar. Det är som ett businessmöte för mig. Ja, som en kickoff. Vi är på konferens, lärarrumskonferens. Ja, precis. Det är så här lärare som fortfarande jobbar på lördagkvällen. Men ja, några har kommit in i alla fall. Jag tycker det är bra när vi har MacBooks, för det ser ut som att det är professionellt då. Det ser ut som att vi spelar in radio liksom. Sen så har vi ätit pizza på Pizza Moonlight i Skogås. Ja, jag kom på, Anders, vad fan var det jag kom på? Så var helt omöjligt att besvara. Jag sa, det här ska vi skicka till 118-800. Vad var det för något? För det är en liten gubbe där nere i WhateverCon, eller gubben, han är bara 20. Nej, han är 25, jag frågar honom. Och han sa att han kan svara på allt. Jag tänkte ställa den jätteomöjliga frågan. Sa han verkligen att han kan svara på allt? Ja, han kan svara på
Ja, du kan ju gå ner och battla med honom. Fan vad jag frågar till honom alltså. Så här, pussig, alltså sa han några speciella ämnen som man kunde svara på? Allting utom hemligheter kunde han avslöja. Om typ allt om populärkultur, allt om litteratur. Ja, jag frågade litteratur. Vad åldern på det här konventet var. Vad sa han då? Han sa att han trodde det var typ 19, 18, kanske 17. 17 och sen frågade jag om det fanns mest tjejer och killar. Han trodde att det fanns 60% tjejer. Det tror jag ganska bra. Men det är bara gissning! Man kollar lite, alltså det är inga vetenskapliga belägg på det. Jag kan svara på allt, sa han. Såg han nu som Dustin Hoffman? Nej, han såg... Jag pratade hade han svarta solglasögon och pratade monotont? Nej, så det är samma jag baseball-sketch en, hela tiden? Jag fick en pin av dem, eller en så här... Vad är det som third base? Third base. Här är den officiella WhatEverCon-symbolen. Åh, vad är det? Det känns som fett. De lurar mig, för det ser ut som någon sån här KTH-grej. Ja, men så det är så, de har säkert beställt den på samma ställe som man beställer så här KTH-tygmärken. Ja, så här, antingen kostar det 50 kronor med eget tryck eller 20 kronor med något av våra tryck. Rolig splash heter den här. Eller jag vet inte, WhatEverCon är det. Alltså apropå Rain Man, Häger. Där är apokryft, men apokryfiskt, men i gymnasiet så hade jag som programmeringsuppgift när vi programmerade artificiell intelligens att göra ett program som just simulerade den där sketchen med Abbott och Costello. Har ni sett Abbott och Costello tv-serien? Den tecknade. Det har jag ju självklart gjort det. Såklart har jag gjort det. Det var typ min första relation till Abbott och Costello, i och med att Abbott och Costello tillsammans med Three Stooges är helt bortglömt i Sverige. Och det är inte så konstigt i och med att Abbott och Costello bara är oöversättliga ordvitsar. Och nu helt plötsligt så där så ramlar Japan-Jens in i rummet. Hej på dig! Tjena, tjena! Japan-Jens? Du ser inte särskilt japansk ut. Nej, egentligen heter jag Samuel, utan det var min det bror som började kalla mig. En ungrare eller någonting? En ungrare alltså? Nej, jag eller, är... Eller sienare, jag, är en eller? Jag är en åttondels norsk, men annars är jag svensk. Ja, ah, precis som jag. Det är väl mer än åttondels norsk, jag får säga. Thomas är 50% norsk. Nej, jag fick precis höra att Jeff satt här inne, så då drog jag mig snabbt hit för att hälsa på honom. Jeff är en kändis av något Jeff, slag. Vad fan, vi vill inte intervjua tjejer. Nu först du och nu alla dina kompisar. Ja, tough luck. Jag hade långt hår en gång i tiden, så. Japan Jeff, du kanske kan förklara vem Japan Jens är. Eller så kan Japan Jens själv göra det. Vem är du, Japan Jens? Jag heter Samuel Anler, 25 år, grundade Närcon för massa år sedan och typ tycker om brädspel, anime och liknande och pluggar japanska och industriell ekonomi i Linköping. Fett. Sån är jag. Grymt. Vad är det här för någonting? Vad heter du på internet? Japan Jens. Japan Jens? Nej, aldrig hört talas om. Japan Jens, det känner jag igen från Z-manga. Jag är ju internetkändis. Eller? Verkligen, verkligen. Jag känner absolut igen Japan Jens från Z-manga. Nice. Det var Z-manga är väl nere för länge sedan, är det inte det? Super nere skulle jag säga. Tyvärr är det också för att nej, jag glömde backuppa allting som jag tänkte göra. Och sen bara var det du som skiten. Drev Z-manga? Nej, det var det inte. Men jag var med och drev det på för länge sedan när det började. Men sen så jag tänkte att jag skulle ta med mig min Z-manga t-shirt, men jag tänkte nej, ingen kommer fatta. Nej, ingen kommer fatta. Det var roligt, vi hade på mig en Z-manga t-shirt på en typ Närcons avslutning för massa år sedan. Var på Z-manga, det kom en artikel och så här, och bilder och Z-manga var jätteglada. Liksom, så här. Man kunde specialbeställa, det stod Z-manga fram, sen skrev man sitt nick på ryggen så jag hade såg Japan-Jens på den. Så nörd är jag. Men vadå, jag tycker att du skulle haft en antal, för det är som ett hemligt så här, ordenshandslag eller en så här ordensring eller någonting, så att bara de som invigda känner igen. Jag och Allan, eller vilka andra var som köpte, det var typ 5 personer. Vi är verkligen den vippar. Nu när jag tänker på det, jag kom på det, det här har jag velat fråga dig länge om Japan Jens. Visst kommer det ifrån någon sån här Superplay-artikel om ja, så här, vilken slags spelare är du? Så jag kan berätta hela historien faktiskt. Den är inte så rolig, men det var min brorsa faktiskt. Alltså, jag hade börjat kolla på anime runt 2001. Den är inte lika rolig som den är lång. Nej, en av mina första serier var Angelic Layer faktiskt. Och Evangelion. Den är fantastiska klassiker som alla idag kommer ihåg. Martin Sosa-Sinalesco och Vandred i alla fall. Och jag tyckte anime, det var ju hur bra som helst. Allt som var tecknat på japanska och pratade japanska var liksom det var the shit. Då tyckte min bror att nej, nu har du gått för långt, alltså din jävla Japan Jens, nu får du lägga ner. Och det hade han tagit då från en Superpower-artikel, ja. Alltså gamla Superplay, där man kunde bli spelartyper. Där Japan Jens var en kille som heter Jens,
kallar sig Jensru på internet, var typ 1,76 men ville bli 1,65 och typ spelade bara Final Fantasy. Men vänta lite, du heter alltså inte Jens? Jag heter Samuel. Men vad far? Alltså Japan Jens låter ju bra mycket bättre än vad Japan Samuel, Samuel. Gör. Det är med Somalia Samuel hade låtit mycket bättre. Men... ja, jag googla jag på går ju annars under Iran Iggy. Och Japan Jeff hade ju passat väldigt bra. Ja. Rolig historia om Jeff faktiskt. Vi hade en... Anal Antela, var inte du med i vårt DDR Comrades lite? Jo, för då när vi hade... Det var alltså en förening kring dansmattespelande. Och då hade alla sådana nicknames. Vi hade Norge, Niklas, Skottland, Sune. Hade du kanske, nej? Nej, jag kommer inte ihåg vad jag hade faktiskt. Jag tror du hade Skottland, Sune. Så hade vi Kanada, Kenny också. Men det är bara Japan som är kvar. Det var ju faktiskt så vi träffades också via DDR. Ja, DDR Sverige. Där har vi en utdöd gammal community som vi får känna till. Vadå, vänskapsföreningen DDR Sverige? För att återgå till 70-talsvänster. Det var ju ni som förde in nostalgin i Sverige. Nej, men du var alltså en del av det här DDR, ni som träffades, typ, vad var det, på Gröna Lund och Heron City och spelade, eller? Ja, jajamän. Jag startade till och med upp företag Monkey Games och sålde så här adaptrar och just dansmattor. Jösses, värsta entreprenören. Du är typ störst i föreningssverige. Jag sa att jag var känd på internet. Det var du som inte har någon koll. Jag visste precis vem Japan Jens var när du kom in. Okej, Japan Jens, vet du vem jag är? Alltså jag känner igen dig, men dessvärre är jag inte mer än så. Jag hörde att du hade sett en manga-tröja, så du är ju uppenbarligen VIP. Jag blev dubbad till manga-kingen och då tänkte jag så, ja det är gulligt, men vad fan, det är bara för det är den enda manga-nörd du känner. Men jag har ju hört att det är Lendai som är manga-kungen. Ja, han är manga-kungen om man inte tar Simon. Det är lite svårt, han är typ Emperor. Det var ju någon tidning som skrev om just Daniel Malmö Pettersson, manga-kungen. Ja, precis, det är jättegulligt. Liksom. Och då är det hon huvudarrangören. Hon tänkte, ja då ska jag vara, då kan jag vara manga-prinsessa. Men då känner hon lite, nej prinsessor är töntigt så jag ska vara manga-prinsen. Precis som Utena. Jag hade ju tänkt bli Ålakungen i Åhus nästa höst. Nej, Simpan utnämnde jag tydligen för många år sedan enligt Åke Rosenius till Manga Sveriges Alfa-Hanne. Eller Silverrygg eller någonting. Rosenius handbok överlevnad, där har vi bra grejer. Har du läst den? Rosenius handbok överlevnad. Är den där barbarserien eller? Nej, barbarserien, det är okultiverat. Rosenius handbok överlevnad, där pratar vi riktigt riktigt mycket nördhumor. Vänta, nu pratar vi nördhumor. Jag går någon annanstans. Alltså visst är nörd, men nördhumor är en annan sak. Vi har fått lite andra gäster här i studion också. Det känns att vi kan prata evigt med Japan Jens, så det vill vi gärna göra eftersom man är jättevippig, men vi kanske ska låta de fina cosplayers såna här. Du flyttar dig bak i lugnt, man behöver inte vara med. Hej, hej. Vad är du klädd som? Du ser nästan ut som FMA, men jag vet inte riktigt, va? Sverige. Ja, Italia, jättebra! Har du hittat någon Finland ännu? Wink, wink. Jag har typ 5 stycken, fast de är inte här. Men är du typ... För det är inte så jättemånga Italia cosplayers, eller hur? Jo, ganska många faktiskt. Men inte här just konstigt. Ja, men för att jag, när de senaste konventer jag har varit på så har jag varit där typ 10-15 Italia cosplayers. Men jag tycker att de verkar... har försvunnit lite grann nu. Men ja, du kör med Sverige. Varför kör du Sverige? Det är mest för att det var enkelt att göra. För att han har glasögon. Jag behöver glasögon. Så då var det faktiskt han. Så. Det är så enkelt att göra Sverige. Det är bara att gå till Livrustkammaren och plocka på sig lite grejer. Men gillar du Hitalia jättemycket? Eller är det en sån här bara cosplayers? Jag älskar idén med Hitalia att man karaktärerar bättre länder med deras så här fördomar egentligen. Så att det är lite, jag älskar idén med att cosplaya som Hitalia, för det är så många tjejer som gillar det. Ja, det är också en ganska bra bonus. Sen kommer ju, allting har en baksida och det är att alla tjejer sen vill att man ska hålla på och hångla med killar. Men det är inget, det är bara att du är ensam kille så att alla andra är liksom tjejer så att det är ingen fara med det liksom. Men har det blivit många gånger att de har sagt att du ska så här hångla med en kille? Jag blir parat ihop med personer som jag inte har typ varit med, liksom, som jag inte känt. Men det har alltid varit en tjej så att jag klarar mig än så länge. Ja, det blir Italia nästa gång för mig alltså. Thomas, nu har du hittat ditt kall i livet. Preussen eller något så här. Tjeckoslovakien. Ja, de är... Och vad är du? Är det någon så här... vänta, det är Bleach... Ja, Iggy, vad cosplayar du som? Är det så här Bryssel? Bryssel? Finns det i Italien?
Nej, det är Bryssel i och för sig en stad. Nej, jag bara skämtar. Det är bara länder. Men ja, vad är du? Jag vet inte. Småland kanske? Har de verkligen en mask, Småland? Nej, men vad var det? Var det Bleach? Ja, det var Bleach. Men jag kostar faktiskt också i Italien. Ja, vilket land är du? Jag är i Ryssland. Ja, ah, Ryssland. Jag älskar Ryssland för jag älskar Vitryssland. Och de är så här nästan ihop. Nej. Prata inte om Vitryssland. Visst är vit... Va? Ja. Är det hon som har det långa håret? Jesus Christ, jag måste... Tror ni jag kan prata med henne? Eller pinsamt om så äldre kommer fram? Ja. Men för jag älskar Vitryssland. Det är min favorit i Italien. Ja, det? Ja, för hon är galen. Aha, okay. Jag gillar galna tjejer. Oh, du tänder på sånt alltså. Ja. Ja, men så du vanligtvis är det i Ryssland eller var det igår eller? Det var igår jag var i Ryssland. Ja, för jag misstänkte att folk är så himla intresserade av cosplay så de har två dräkter med sig, kanske till en tredje imorgon. Nej, faktiskt inte. Men vad blir imorgon? Blir det Ryssland eller Bleach? Jag tror det blir Ryssland. Det blir enklast att resa så. Men du hade den här i cosplay-tävlingen då, eller? Nej. Jag har inte varit med. Ja, du är bara cosplay för skojs skull. Det är så det ska vara. Ja. Vad ska jag göra för att det är roligt? Men du, ska jag säga, du är Bleach, men du är inte Ichigo. Eller du ser ut som... Jag är visst Ichigo. Men varför har du en mask på dig? Ja, men... Ja, han har ju... Jaha, alltså jag har bara läst första boken så jag har ingen aning. Okay. Då har du rätt mycket. Du har missat rätt mycket. Ja, men läser du alla nya kapitel som kommer? Nej, alltså jag tycker det har sparat ut lite. Ja, men för jag skulle vilja veta om... Jag skulle vilja veta om Rukia och Ichigo har blivit ihop än. Nej, och nu ser Rukia ut som en kille med den nya frisyren. Så nej, Ichigo vill inte bli ihop med henne. Ja, men då kan han bli ihop med den här tjejen Orehime. Ja, som man trodde han skulle bli ihop med. Hör du som sitter bredvid, du vill inte vara med eller? Men, eller känner du dig utanför? Vi snackar jättemycket tråk. Fast nej, jag sitter mest bara här. Jag sitter och kommenterar på allt ni säger. Ja, men ni kan kommentera på vårt fina... Göra miner. Vårt fina rum vi har byggt. Vi tänkte att det skulle se ut som sånt ni gillar. Vi har ingen aning vad manga är. Vi kommer bara hit för... Nej, bara skoja. Det här är alla mina grejer. Vi vill bara locka in ungdomar i vårt rum. Så vi har bara så gått random till SF-bokhandeln och köpt lite så här random affischer. Och hamtörfigurer. Och bara så här, det här gillar ungdomar. Vi vill egentligen så locka in er till någonting så annat. Det är egentligen så politiskt parti och Centerpartiets ungdomsförbund. Så bara så här, ungdomar gillar manga, för fan, du måste komma hit. Ja, men det blir sånt där som barnen gillar. Digimon, Pucci Pryushi. Alltså, vem här gillar inte Pucci Pryushi? Och Hamter och allting som kidsen gillar. Ja, jättebra. Är det inte kallt att gå barfota? Vi måste liksom ta av oss skorna här när vi ska in här. Ja, just det. Ja, det är skogräns här inne. Det är så det är. Ja. Du har jättemycket band på din arm, Sverige. Jag kallar dig för det här den efter. Jag kommer inte ihåg vad det hette på riktigt. Ja, men det är de flesta. De här vet säkert inte vad jag heter. Ja. Men det är så här, är det nya grejen att ha en massa band på armen som man har varit på festivaler? Det här är Uppkon, det är konstigt, det är Kavajkon och där är Såsal. Det är inte så många jag har haft det är typ 10 till. Så att jag har varit. Men på. Har du varit på 10 konvent? 12 till. Och du Ichigo, hur många har du varit på? Jag har varit på 7. 7? Det är jättekult. Och ni gillar manga anime förstås också för ni är utklädda. Ja. Ja, men för det verkar vara så här, vissa gillar bara att gå på konvent och vissa gillar bara manga, eller de är här för att de gillar manga och anime. Vad tycker ni om de som bara går för det konvent? Känns det så här, de snyltar eller tycker det är kul? De är härliga att prata med och krama. Så länge de är i sällskap så delar med sig. Med liksom... Ja, det var vi gamla som tycker de snyltar. Ja, men i så fall, tittar ni på lika mycket anime som jag så här 4 timmar om dagen, eller? 8. 8? Jag går en serietecknarskola i Vingåker så aha. Jag håller på med att göra väldigt mycket referensgrejer så jag kan titta mycket. Så du tecknar 8 timmar, sen tittar du på anime 8 timmar, sen sover du 8 timmar? Yes, that's my day. Och du Bleach? Jag kollar faktiskt inte på så mycket anime. Bara Bleach och Naruto? Inte Naruto. Alltså, jag läser hellre mer manga. Jag vet inte varför, men manga är mycket mysigare tycker jag. Ja, jo, men man kan ju läsa det på bussen och... Ja, lite, så, lite enklare. Läser du bara Shonen Jump manga? Nej, ja, jag ska ha blod och våld. Som i Bleach. Ja, som Shonen Jump. Ja, du läser inte så mycket om hur man tappar upp viner eller
steker mat eller så? Nej. Och inte shoujo? Nej, nej, nej. Du vet vad yaoi är? Ja. Snackar man så här, snackar man gå ån efter vatten så här, gå och så här, berätta för ungdomar vad jag, vet du vad yaoi är? Åh. Oh. Så här, cosplay man bleach, då vet man vad yaoi är. Alltså det svåraste att förklara för någon är i snarare pedobear som har blivit en liksom kulturistisk symbol för liksom anime och manga i den här liksom, ja det är ju hur svårt som helst. Pedobear är en symbol för allting som är bra. Det var en som vart intervjuad i SVT så jag skulle förklara vad pedobear var. Vad sa han då? Vad blev det för? Han är en kramgod figur som gillar att krama barn. Gillar barn. Ja. Vad bra att den personen inte riktigt sa vad det var. Den förstod, den hade en sån självbevarelsedrift. Ja, kan ni se vad jag är utklädd till? Pedobi. Det är så tråkigt för det här ser ut som en vanlig björndräkt. Det är björne. Från... det är inte björne, det är en serie som heter Lane. Okay. Serial Experiment Lane, det är så bortglömd från 98. Men det roliga är att först var så här, Lane kanske någon fattar. Sen kom det typ så här pedobear och bara, är du som är pedobear? Jag bara, nej jag vet inte, vadå? Är han någon slags pedofil? Eller? Men sen så är det verkar vara inne med så här, vad är det heter? Kigurumi. Alltså Kigurumi-dräkter, men min ser så jävla köpt ut. Den är också syd, eller deras är typ köpta, det är min som är syd. Så den ser ut som att jag är så här, har missuppfattat det här med Kigurumi. Så ja, man ska djurdräkter, jag tar min björndräkt som jag har på barnkalasen. Det ser inte så coolt ut. Andra, har du verkligen sytt den där? Ja, äkta cosplayers syr alla sina kläder, eller hur? Ja. Ja, precis. Ja, den är helt syd. Den tog en hel jävla helg att sy. Men vadå en hel jävla helg? Jag skulle inte kunna göra det på en helg. Men det är en dragkedja på den här dräkten. Och knappar. Ja, alltså egentligen har hon bara knappar, men det funkar inte riktigt. Det är så här manga-logik. Ja, men den ser ju verkligen ut att vara sydd i en fabrik i Bangladesh. Thomas är en väldigt, väldigt duktig faktiskt på att sy. Så. Han har hjälpt mig att sy in knappar när mina jeans har gått sönder. Det skulle jag också kunna göra här om jag orkade. Men jag menar, Ante, då kan du lägga upp mina byxor nästa helg. Ja, absolut. 200. 200? Kan jag gå till min syrra? Okej, jag lägger lite Coca-Cola. Nej, men alltså, jag brukade cosplaya jättemycket. Vi kanske kan berätta lite vilka vi är. Det är så chockerande, för en gång i tiden var vi värsta jättekola, typ som Lendai. Men det är ingen som vet vilka vi är. Vi var inte alls jättekola. Vi var töntar. Thomas har haft lite status en gång i tiden. Och det handlade mycket om faktiskt hans björndräkt. Att han hade på sig den. Och alla tjejer tyckte det var så gulligt. Så det var ingen som hade killar som hade björndräkter på den tiden. Alltså förr i tiden fick man jättemycket krama med den här dräkten. Men nu så går folk runt med så här, krama mig. Skyltar, kramar har verkligen inte högt värde. Nu börjar de bli selektiva. Liksom väljer liksom, det är inte gratis kramar längre. Nej, vad fan? Ja, jag tycker detsamma. Jag menar liksom, man tvingar folk liksom, bara springa där och ta. Liksom. Ja, just det, glompare. Kan ni berätta om vad glompare är för alla nya lyssnare? Ja, alltså glomp är typ helt enkelt att attackera någon med en kram. Alltså inte det ja. Olagligt? Om du gör det, Thomas, så är det olagligt. Däremot om de gör det mot om de gör det mot varandra så är det nog helt hör det nog till konventskulturen. Men glompa är miss. Om man gör det på fullpackad tunnelbanevagn så gör det ingenting, för då kan man alltid säga komma så här, säga att nej, men jag bara råkade så här, jag blev tillstött, tåget skakade till. Ah, förlåt, jag trodde du var min mamma. Oh, förlåt, jag trodde att det var en berubara cosplay, men det var visst Hetalia. Oj, min mamma brukar också ha björnräkt. Förlåt. Vad är det senaste årets bästa tv-serie enligt er? Känner du till den här Lottas leksak, eller Astarotte heter den? Ja, det är en så helt sinnessjuks anime, så det är en så här parodi på harem-serie. Så handlar det om en succubi, alltså en demontjej. Jag kan inte säga det, Anders, du får göra det. Ja, hon som måste få, hon måste, för att överleva så måste hon suga för satsfruja, alltså sperma. Och serien går ut på att de hela tiden så här, går liksom kring het gröt och inte låter henne, inte visar det explicit på något sätt. Vi börjar närma oss slutet på vår speltid och ja, alla gäster får väl önska en låt. Men vi har två gäster så jag föreslår att vi uppgör detta på normalt sportsligt vis med Jan Ken Pon. Vi har ju tre gäster så att cowboyhatten får också önska en låt. Men ni får
ni får prata lite och så här, vilken låt vill ni ha tillsammans? Och det ska vara en anime opening ending eller någonting anime relaterat. Hur går det med har ni enats om en låt? Alltså ni kan köra sten, sax och påse så får någon bestämma. Sten, sax och påse gör sig väldigt bra i radio, skulle jag bara vilja tillägga. Vilken var det nu igen? Trust me från Durara. Durara, jättebra, bra val. Tack så jättemycket för att ni var med i Anime-radion. Och ha det så jättekul på konventet. Ja, ha det bra, hej då! Och jag misstänker att den här låten också gjorde av Elementsgarden. Jag sa ju det, Holland och ser Holland av Anime Openings. Yes, och det här var avsnitt nummer 43 av Anime-radion. Och ni hör oss nästa gång i avsnitt 44 som också det kommer utspela sig på konstigt. Ja, hälsningar från studion. Hej då! Hej då, ha det bra! Hej, hej! Tjena, tjena! Trust in me, oh.